tillbaka. Nu står vi här i utställningen Resan fram och tillbaka på Kalmar läns museum. Höstlovsvecka, sista veckan utställningen står uppe och vi ska göra film här, Niklas. Ja, det är tänkt så. På väldigt kort tid, utan några förberedelser mer än att vi har bestämt möte med några 4-6-klassare och några mediestudenter från gymnasiet. Och vi ska träffas här idag och komma på en idé till att börja med. Som vi sedan ska spela in under veckan. Ja, så idag skriver vi manus i tanken. Ja, det är ju en väldigt spännande utställning, så jag tror ju att det inte kommer vara något problem att få igång fantasin. Ja, vi har Niklas heter jag. Tola. Klara. Och Ast. Hej. Här har vi den här resan fram och tillbaka. Alltså svaret för Gotland är det som ska läsa det här. Ja, om vi bara hittar liksom kärnan i historien. Men museet är ju som ett minneskort. Att det är en massa massa grejer för att de ska finnas kvar. Mm. Jag hade ju lite på det här med att rädda framtiden. Om de tar kontrakten och de ger dem en dröm eller någonting. Jag vill ha framtidens svar. Vi ska ju helst hitta någon roll som ni gillar. Det här är bronsåldern. Fixdräkt. Det är framtiden. Fixdräkt. Det är så sjukt framtiden så det är inte sant. Fixdräkt. Okej, så kör på den. Och så tittar ni här borta på klappen. Ja, men det kommer vi få. Det vi prövar här är att göra en kortfilm inne i utställningen, så vi använder utställningsmiljön som både inspiration och bakgrund till filmen. Och det här teamet då är 10-tal personer. Vi ska göra en kortfilm på en vecka, så att vi jobbar med manus, regi, ljussättning, inspelning och det blir verkligen teamwork. Vi hjälps åt att göra filmen som också kommer heta Resan fram och tillbaka. Ska gå ännu närmare kanske? Det blir snyggt. Vilket år var det nu igen? 2014. Men det är nästan 1000 år tillbaka. Ja, jag vet. Rena rama stenåldern. Men det där historien. Vilket år var det nu igen? Men har du glömt att sitta på minneskortet? Just det. Det har vi. Sen har vi sett på någon anledning också använda QR-kanoner. Och där skjuter man med den. Om man lyckats med det, då öppnar sig historierummet. Och de får ju vara lite förvånade först att berget pratar med dem innan de börjar prata tillbaka. Mm. Men då ska den börja prata om hur lite massage berg får. Det är så stel eftersom att de inte har gått på det. Bra, håll den nu. Tystnad! Rulla kamera. Varsågod. Det är 2 nutidsbarn och 2 framtidsbarn. Nutidsbarnen sover på museet för att ena nutidsbarnet fått ett videomeddelande av framtidsbarn att de ska liksom träffa dem vid en rymdkapsel. Okej, rulla kamera. Och varsågoda. Ljudet är ju lurigt när man filmar i utställningshallen. När man gör film så bygger man utställning så det är just där att kunna spara av och när man springer. Håller på och gör affischen, konceptbilden till filmen om Resan fram och tillbaka. Och då står vi framför Albas rapportbyggnad, den delen av utställningen som är grotta har det väl blivit med hieroglyfer och konstiga tecken inne. Jag tycker det har gått jättebra, det har gått över förväntan bra. Det har ju passat det här kulisserna, bakgrunden. Vi hittar ju nya scener hela tiden för det. Och berget, ni och vi har skåsat på, och då håller du på att ta en från sista scenerna. Det är en liten skjutscen då den här barn nästan blir träffade. Det är dramatiskt, berget mullrar. De är snart vid slutet av gåtan här. Och det blir gärna lite roddigt här i och med att utställningen är öppen fortfarande.
Så att ja, man får leva i kaos och på det här så är det lunchdisk på samtidigt. Men ja, ja, man får ta det för vad det är. Och vi har ju rätt kul här allihopa. Det är verkligen att lägga ett pussel när vi gör det här. Speciellt när vi lägger pusslet samtidigt som vi spelar in mer eller mindre. Jag tycker vi har fått ihop en bra story så här långt. Och vi är fortfarande på att jobba med slutet. Vi har många olika idéer men vi måste bestämma oss på allting att gå ihop liksom, på den tiden och samarbeta och så. Jag tycker det har gått väldigt bra. Det har varit jätteroligt. Det har varit jättejobbigt med närbilderna. Men det har varit väldigt kul ändå. Det är mycket mer jobb än vad man tror i en film. Det tar sjukt längre tid. Och det blir inte så många minuter av det. Det har varit väldigt annorlunda från vad jag brukar filma på. Vilket är källaren i skolan och lite hotell och sådär. Men det här var jättekul att få faktiskt ha rekvisita. Nu är det fredag och det här sista scenen som ska skjutas då idag. Några lärdomar på vägen har ju varit att man kanske ska spärra av hela utställningen och ha några dagar. Vi har ju löst det genom att vara här extra tidigt och stannat efter stängningsdags. Det har varit 4 intensiva dagar måste jag säga.